Idag så är det onsdag. Och idag, vi får väl se vad som händer. Vi ska göra teater idag på jobbet i alla fall. Så det här på slottet som vi har gjort. Så det ska vi göra. Sen vet jag inte, men det märker vi. Just nu så har jag, alltså jag håller på och försöker sy ihop en alpacka istället för käppis. För att min mamma har ju alpackor. Och hon undrade om jag kunde göra en alpackakäppis. Så jag bara, jag vet inte. Men vi får väl se hur den blir sen. Om jag får ihop den eller inte. Om det ser ut som en alpacka eller inte. Jag har försökt göra en mall till den och sånt, men vi får väl se. Nu så är det morgon och jag tog på min gula flamingotröja och mina vita flamingoshorts typ. Men nu tar man allting ner, så går vi ner och äter frukost. Nu så har jag ätit frukost och ja, nu ska jag packa. Men alltså titta här, jag vet inte om ni ser. Det här gör rätt ont. Men ja, det går nog över någon gång. Jag trillade på grus. Men nu ska jag packa min väska. Jag ska med iPaden. Det vet jag inte. Det var det. Men nu har jag packat och ja, nu ska jag till jobbet. Så jag tänker vi ses på jobbet igen. Nu så har jag kommit till jobbet och nu ska vi gå och kolla vad som händer idag. Det vet vi inte riktigt. Det märker vi. Nej. Är du inte här? Nej. Nej. Alla utom Karro. Alla utom Karro. Nej, hon åkte iväg. Men jag hittade fel tangel idag. Skål, kom på jobbet. Det känns inte som att den är dickad. Illa. Ja. Ja. Då kör vi igång va? Mm. Vi filmade ju igår den här sekvensen som tappades. Stängt. Och så har jag, så började vi ju skriva på en speakertext också. Om lokal som du tillhör. Du ska rösta i. Och öppettider också. Yes. Och där är vallokal. Och titta här. Jag har kommit en bit i alla fall. Mm. Jag vet nämligen att det är en viss ordning man ska göra det. Ja, det kan man så. Och jag har gjort så här. Och så här. Så. Så här långt kom jag. Ja. Här kom ingen bild här. Nej. Men jag vet, jag styr den här. Men man ska nog inte trycka på allting samtidigt. För att det inte vad man ska göra. Utan tryck på det. Ja, men det har jag. Men det händer ingenting. Nu så har vi hittat en video. Så vi kanske kan få igång kameran. Så nu ska jag kolla det. Nu så, vi fick inte igång den där kameran. Alltså, det var någonting som inte funkade. Alltså, vi fick igång den. Och allting, men det var liksom att
Vi kunde inte få den koppla, eller den var kopplad till mobilen också, men vi fick inte fram så att vi kunde se i mobilen vad vi filmade, alltså viewfindern. Vi fick inte igång det alls, så att han som har kameran, han skulle ringa massa och liksom så här få se om det är någonting som vi gör fel eller om vad det är som inte funkar. Så kanske jag får testa den efter sommarlovet, jag vet inte. Men nu ska vi i alla fall äta. Nu så har jag ätit och nu, om jag ställer där kanske ni ser. Alltså jag ska typ se ut så här. Jag ska typ vara ett fattigt barn. Det är därför jag ser ut så här. Du skulle ha någon sån här med dig också, va? Och hålla i handen, eller hur? Men den det? Tog du väl? Ja, den. Du ska inte ha något sånt bilde. Nej. Nej, jag har bara den. Ja. Nu så har vi skitat ner mig lite. Titta mina fötter. Den är inte jätteskitig. Men den här, den är rätt skitig. Så nu har vi skitat ner mig för att jag behöver vara lite skitig. Och först... Nu så har vi kommit till slottet, så snart ska vi göra teater. Jag är Hej, frostad. Tyvärr, jag har blivit till frostad. Flodhäst, ja. Vi tvingar fattighuset. Vi tvingar de fattiga. Fattighuset! Nu får ni sköta er hemma, liksom. Vi behöver inte. Och sen har vi intervjuat 2 stycken och nu så ska vi, eller de ska köra hem mig idag eftersom att nu har vi egentligen redan slutat. Så ja, vi har egentligen redan slutat, så vi fick ändra min taxi, så den hämtar inte mig utan jag får skjuts hem. För att, hur mycket är klockan? Klockan är för mycket. Klockan är 14:45 och jag brukar åka hem vid 2. Så det är därför. Men nu ska jag åka hem i alla fall. Nu så har jag kommit hem och vi ska äta Melissa på rån. Men jag fick inget socker på rånet. Men jag fick smör i alla fall. Nu så har jag kommit upp på rummet och jag fick byta kläder för att jag var rätt så blöt, men ja, jag tänkte jag ska försöka se lite mer på alpackan och se om det blir en alpacka av det.
nu så har jag varit ute och hoppat och nu så var det mat. Så jag tänker jag skulle äta toast, men ni får vara kvar här uppe så ses vi när jag har ätit. Nu så har jag ätit och jag har inte sett sommardag idag. Så jag tänkte göra det nu. Så jag ska sätta på den på tvn här. Så tänker jag att då kan jag titta och sy samtidigt. Nu så har jag precis varit i duschen. Och... Oj, här ska jag se. Potatis, du gömmer dig. Vi ska få mat. Nu så skulle jag i säng, men ja, Potatis han var där ute och leka en liten stund. Men jag hoppas att ni tyckte om den här vloggen. Klicka gärna på tummen upp, kommentera om det är någonting, dela och prenumerera så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv, hejdå!